Hallå där och välkomna till en ny vlogg. Idag tänkte jag faktiskt att vi skulle gräla lite med Saab 99. Ni minns kanske att för några vloggar sedan då, senast jag vloggade om den i alla fall, så klunkade från vänster fram någonstans. Det var ett så simpelt fel så att bara fälgen satt löst. Så jag drog åt bultarna, hjulbulten lite extra, och då löste det sig, som tur var. Sen har jag plockat av grillen, för jag tänkte jag försöka limma ihop den så bra som möjligt så att den inte ser helt förjävlig ut i alla fall. Och den ligger, just nu ligger den där uppe på hjulhögen. Men jag har limmat fast någon liten del, men jag behövde små klämmor som jag har köpt nu för att klämma ihop. Men det jag egentligen tänkte göra nu är att riva innertaket. Det ser förjävligt ut och det hänger ner i huvudet på mig. Det smular även när jag rör det med huvudet då. Så det känns inte så jättefräscht. Så jag tänker att vi ska riva ut det. Och nu har jag faktiskt smygstartat lite grann och rivit ur enestolen. Förarstolen var väldigt lätt att demontera stolarna. Jag kan visa det alldeles strax. Ja, vi ska i alla fall riva ut allt innertak i den. Här är då en stol ute. Väldigt smidigt att riva ut den. Så låg det lite kablage här under som jag inte vet vart det går eller vart det kommer ifrån. Men jag tänker väl antingen klippa det eller gömma bort det i alla fall. Men för att få lösa stolen då, så var man tvungen att dra bak de här två på varsin sida. Så kunde man fälla stolen bakåt. Och sen i de här hakarna då fick man vrida upp ryggstödet då, så att man kunde tilta bak det ordentligt. Och sen lyfta upp det ur öglarna. Så det var väldigt smidigt. Jag tänker att jag ska göra det på passagerarsidan också, så att det minimerar allt bös på allt det där i alla fall, för det som ni ser, innertaket är inte speciellt fräscht. Bara jag liksom trycker i det så faller det isär och så kommer det massa bös runt omkring. Men vi börjar med att riva ut passagerarstolen i alla fall. Här på passagerarsidan var det såklart inte samma. Här har de skruvat fast en vanlig skruv och samma eller bult och därmed insex. Men jag antar att det ser samma ut bak i alla fall. Vi hoppas. Jag tror det. Men jag tar och lossar de här två skruven i alla fall. Och så lyfter vi ut sätet. Det var även bultat bak då. Men nu är den lös i alla fall, så nu ska jag bara lyfta ur. Så där. Då har vi allting ute. Jag antar att det är någon slags, jag vet inte vad de kablarna har gått till, om det är en rumpvärme eller någonting. Ingen aning. Det ser inte ut att vara det, men nu skulle jag egentligen ta och dammsuga allting, men det tänker jag inte göra nu förrän såklart efter jag har rivit innertaket då. Men jag tänker att vi börjar med att plocka undan lite grann och så tar vi och börjar riva innertaket. Så där. Det kanske kan vara bra att ha på sig en mask, för det kommer ju damma väldigt mycket. Och det var det enda jag hade i bilen, i Saaben. Munskydd, det får säkert duga. Och sen handskar såklart. Sen är det bara att ge sig på och riva. Nu kör vi. Nu var det ju bara själva tyget som, ska vi se om det blåser. Det blåser nog rätt på en mer. Men det är ju bara själva tyget. Nu är allting innertaket häftat här. Jag ska se, vi kan nog få bort det här också. Jag tar och river bort tills det är helt, ja, plåtrent. Själva innertaket är också lite slitet. Men nu har jag då tagit ner alla solskydd. Lampor och alla knappar som är i vägen. Så nu ska det vara att ta ner det här taket lite försiktigt. Det är ganska skört också, märkte jag. Men vi kör på.
Nu kommer det roligare att försöka få ut det här jäkla taket också. Vi ska se hur det går. Kanske hade det varit bra att ta bort baksätet, jag vet inte. Det hade nog hjälpt lite grann, i alla fall ryggstödet. Men jag kör på tills detta är ut i alla fall. Jag tar oss in till lite lä här så det inte blåser. Ja, nu är innertaket ute i alla fall. Kanske blir lite skadat, men det går ju att lappa ihop om man nu vill ha in det igen. Men för att få in det helt nästa gång då, så ska man väl egentligen plocka ur framruta eller bakruta, läste jag till mig. Och det är jag väl inte så jättesugen på. Men det går ju att köra utan innertak också. Man kan även limma upp något tygtak också inifrån, så det funkar ju. Men nu är det ute i alla fall. Nu ska vi ta en kik hur det ser ut på själva taket inne då. Nu kommer den vara väldigt bösig här inne. Mycket som behöver rengöras. Sen är det ju de stolparna kvar där bak då egentligen. Annars är det bara någon hård plast här eller någonting som sitter innanför taket då. Jag tror att det bästa är att jag skruvar tillbaka saker innan jag glömmer bort hur de satt i alla fall. Nu är allting på plats igen. Knoppar, lampor, solskydd, backspegel och hela köret. Nu kör jag en liten snabb städning, rensar undan allt grovt och så sätter vi tillbaka stolarna igen. Här, så vi kör en liten dammsugning också så att allt det här småböset försvinner. Då var första stolen på plats. Jag tror jag har fått bort allting som har någonting litet gult på sig från innertaket. Kommer ju självklart behöva göra en... Jag skulle vilja göra en ångtvätt på den här inredningen. Verkligen suga upp allt smuts i mattor och hela köret. Men det får duga sig här till en början. Nu ska jag bara slänga in förarstolen så är vi klara sen. Thank you.
Så där, det var den på plats. Det gick väldigt mycket snabbare än passagerarstolen som ni såg. Och den startar och går också. Ska se vart jag har lagt nycklarna. Fina bagageutrymmet också. Det här allt har ni sett förut. Men nu känns det ju riktigt mycket skönare att sitta i bilen i alla fall. När inte innertaket tar i huvudet. Ska se om jag får rätt nyckel här. Jag har en nyckel för dörrarna och en nyckel för tändningslåset. Nu har jag ju fortfarande läckage i avgassystem också. Får tjåka lite tills den börjar bli varm och går bra på tomgång. Men den går i alla fall. Tjåka lite mer så sticker den iväg. Och nu har den kanske lite väl lågt tomgång till en början, men den bättrar till sig när den får bli lite varm. Ja, nu har ni sett mig riva ut innertaket och städa ur 99 lite grann. Jag vill ju sätta full fart med den egentligen. Bromsar, kolla lite jordpunkter och sånt då. Innertaket, det godkänner ju besiktning som det är nu, så den ska jag inte göra något med. Glimma grillen. Så det kommer fortsatt bli lite småsaker med den här. Men tack så mycket för att ni kollade på denna vlogg, så ses vi i nästa.